2441 eller 2444. Funktionen f gäller att f av x, ska titta, f av x är lika med 0,8 upphöjt till x. Beräkna f av 2, så a där då. F av 2 är lika med 0,8 upphöjt till 2. Och där 0,64. Det är exakt där. B. F prim av 2. Så vi måste räkna först f prim x. Så har vi ln av 0,8. Multiplicera med 0,8 upphöjt till x. Så f prim 2 är lika med ln av 0,8. Multiplicera med 0,8 upphöjt till 2. Exakt är 0,8 multiplicera med 0, ln av 0,8 multiplicera med 0,64. Jo, kan väl visa. Eller jag kan väl svara närmare ln av 0,8. Det låter för mycket där ute. Hoppas att ni blir inte störd. Negativ 0,14 ska det vara, cirka. Negativ 0,14.